Henrik Johansson, du är vd för Varberg Sparbank och du var med och tog initiativet till att starta upp Energi- och Miljöcentrum. Kan du berätta lite hur väcktes tanken på att starta upp det här? Själva idédiskussionen var på en lunch. Karl-Arne Pedersen, vd för Varberg Energi, och jag satt här på fästningen åt lunch sommaren 2006. Och vi hade en diskussion kring hur näringslivet kan ta ansvar i klimatfrågan. Det var lite grann utgångspunkter för vår diskussion. Sen var det några andra saker som var med i samma diskussion. Det ena var Varbergs väldigt goda möjligheter inom området. Och vi hade också nyss suttit på en övning på campus. Här, hur kan campus bli en stark samhällsmotor i Varberg, så att säga. Så på något sätt att vi tyckte de här pusselbitarna höll ihop. Men det primära var att hur kan vi i näringslivet ta ansvar i klimatfrågan? Okej. Varför tycker du att en företagare i Varberg ska välja att engagera sig i klimatfrågor och kanske gå med Energi- och Miljöcentrum? Vi kan nog alla konstatera här att det här är vår största fråga i världen de kommande under ganska många år. Det är en fråga som alla företag måste ha på högt uppe på agendan. Det går liksom inte att ducka från den här frågan. Vi går in i en omställning, vilket till exempel kan påverka priser. Så det är i högsta grad en viktig fråga för våra företag. Men det skapas också möjligheter inom de här möjligheterna. Så jag tror att det ska man se på vad måste vi göra för att säga, vara konkurrenskraftiga som företag. Men också, vad finns det för möjligheter inom detta området? Och vi, EMC, ska bli ett starkt, bra nätverk för att kunna jobba kring de här frågorna. Och jag tror också att är vi i Varberg så engagerade som jag tror och hoppas att vi ska bli, då kommer det skapas mycket energi inom detta området och mycket bra idéer också som kommer vara bra för våra företag. Vad väntar det för arbete under kommande, närmare framtiden? Vi håller på att lägga planeringen för 2008 här och primärt är det att bygga upp nätverk i Varberg för att då, så här, jobba med viktiga frågor. Och jag ser till exempel viktiga frågor som energi i befintliga bostäder, ett stort område. Ett exempel på hur vi kan jobba på ett bra sätt. Då. Sen tror jag också att vi ska titta ut i världen. Vad finns det för riktigt goda exempel ut i världen på olika typer av energibesparingar eller ny miljöteknik och så vidare. Så att vi har full insikt till Varberg om vad finns det, vad är det bästa som finns där ute. Så en kombination av starka rötter i Varberg kombinerat med att titta ut i världen. Vad finns det, vad är det bästa som finns?